Hej och välkomna till tredje avsnittet av andra säsongen av Metafysiska laboratoriet. Och idag har vi med oss Ulf Danielsson som är teoretisk fysiker vid Uppsala universitet. Och han dyker ofta upp i filosofiska och teologiska rummet och är en ganska välkänd debattör i existentiella och filosofiska frågor. Även om han kanske är mest intresserad av vad som förekommer i fysiska laboratorium, så är det metafysiska laboratoriet också ganska välkänt territorium för dig. Och vi har faktiskt citerat din bok Världen själv, som jag har här, ett antal gånger under första säsongen. Vi förväntar oss arvode från Fritanke. Ja, okej. Då dyker vi först in i första frågan om relationen mellan vetenskap och filosofi, eftersom du som sagt har liksom, två stycken, alltså foten i båda sidor. Så i världen själv så kritiserar du synen att vi kan formulera en världsbild från ingenstans. Och givet att vi har det här i åtanke, är då vetenskapen det bästa perspektivet vi har att gå på för att få någon slags kunskap om världen? Och då tänker jag lite på Stephen Hawkings kommentarer för några år sedan, att filosoferna har lämnat över stafettpinnen för att undersöka om världen till fysikerna. Hur ser du på relationen mellan vetenskap och filosofi? Ja, jag ser nog att filosofin, det är nog ett sätt att försöka bringa reda i tankarna, det vill säga att det är ett form av verktyg för tanken. Precis som matematiken är ett verktyg för tanken, så behöver man behöver ett sätt att också lära sig kritisera sitt eget tänkande, se vad som kan vara fel i det, hur man ska kunna komma vidare när man har kört fast på olika sätt, att ha ett öppet sinne och så vidare. Så att på det viset så ser jag filosofin som ett sätt att träna tanken. Men jag tror inte att man på det viset kan ur inget komma fram till hur världen verkligen är. Det vill säga, vetenskapen måste i grund och botten vara empirisk. Men denna empiri måste man ju sedan sammanställa på något sätt. Man måste sätta upp modeller för att man ska kunna beskriva den här världen som man ser och observerar. Där är matematiken ett verktyg, och man kan också säga att filosofi, tänkande generellt, måste förstås användas för att man ska kunna formulera de här modellerna överhuvudtaget. Så att jag tror alltså inte att man kan sitta ensam på sin kammare, vare sig som teoretisk fysiker eller som filosof, och på det viset komma fram till hur allting måste vara. Däremot så kan man med hjälp av empiri som teoretisk fysiker eller filosof dra viktiga slutsatser om hur världen måste vara. Så att jag ser alltså att det sättet som man kan komma framåt, det enda sättet att nå någon form av rimlig kunskap, det är en växelverkan mellan, om jag är fysiker så talar jag om en växelverkan mellan experiment och teori. Och egentligen är det så som jag menar med all mänsklig erfarenhet överhuvudtaget, att det handlar om empiri och sen reflektion kring den här empirin. Okej, jag kan bara tillägga någonting eftersom du tog upp det här citatet från Hawking. Så tycker jag att det är lite tillspetsat. Jag tror att det finns i vissa fall så finns det anledning att verkligen gå på den linjen och hävda det. Det vill säga, det finns mycket filosofi, vetenskapsfilosofi kring relativitet, om hur man ska tolka den, och kvantmekaniken, som har ältats runt under decennier utan att man kommer någon vart. Alltså det krävs naturvetenskaplig empiri och matematik för att komma vidare där. Där tror jag inte filosofin har så mycket att göra. Alltså en filosof som sitter och begrundar kvantmekaniken och vad kvantmekaniken är, det tror jag inte leder så hemskt mycket vidare. Det är andra saker som krävs. Det är nya saker som krävs för att man ska kunna förstå den grundläggande fysiken mera. Det är kanske sånt som Hawking var ute efter. Men sen att tro att fysiker i allmänhet och teoretiska fysiker i synnerhet skulle utan att behöva reflektera utanför sitt ämnesområde verkligen kunna komma vidare på ett grundläggande, fundamentalt, revolutionerande sätt, det tror jag inte heller. Så i den meningen så behövs det förstås en,
en filosofisk skolning, någon form av att man vidgar sina perspektiv, att man lyhört lyssnar till en kritik också på sitt eget ämnesområde för att man ska kunna tänka de här nya tankarna. Så att på det sättet så håller jag nog inte riktigt med Håkan. Det blir lite grann av en, man hårdrar hela för mycket helt enkelt. Just ja. Ja. Okej, okay. En annan springande, liksom ett ämne i din bok är den här idén att det finns en skillnad på de här modellerna som vi ställer upp baserat på vår empiri och verkligheten som den är i sig. Och där så använder du dig av Hilary Putnams teori om internrealism. Men jag undrar, alltså, som jag har förstått internrealismen då, så är just idén att man inte ska separera modeller och verklighet, utan det brukar kallas för kantianism utan tinget i sig då, alltså att man tror att vi kan beskriva världen på massa olika sätt och det behöver inte finnas ett sätt som världen är på. Och då undrar jag liksom, vad är världen själv för någonting? Alltså är det liksom, om det inte är liksom en enhetlig beskrivning, vad kan det vara och hur kan vi få någon kunskap om den överhuvudtaget? Ja, alltså jag har nog en ganska naiv bild egentligen av verkligheten. Jag tror att det finns någonting verkligt existerande som är alldeles oberoende av oss själva. Jag tror att det är så. Även om det inte skulle finnas några biologiska varelser på jorden som hade någon form av alls någon förmåga att beskriva och uppleva världen, så tror jag att den existerar ändå. Så att jag har, på det viset är jag en väldigt naiv realist egentligen i någon mening. Däremot så, för att överhuvudtaget kunna prata om detta något som existerar och är verkligt, så måste man ha ett perspektiv någonstans. Man kan inte befinna sig utanför världen, utan man befinner sig alltid i världen som en organisk fysisk varelse. Och det innebär att alla dessa bilder av världen som vi formar i våra huvuden, det är inte bilder som existerar hos någon fritt svävande ande som befinner sig utanför världen, som försöker bringa reda i vad detta universum är. Utan det är också de fysiska fenomen som existerar i världen. Jag är ett fysiskt biologiskt system som existerar i denna värld, och i någon mening handlar det om universum som försöker begripa och se sig själv. Så att för mig är just det där någonting väldigt centralt, det vill säga att även observatören själv är en del av världen som ett fysikaliskt fenomen. Och det här innebär förstås att allting blir alldeles oerhört tilltrasslat. Det innebär ju också att jag inte nödvändigtvis kanske kan heller lita på mina sinnen alla gånger. Det ingår i det hela. Och det ingår också i min världsbild att den här säkra kunskapen som man så ofta gärna strävar efter, inte minst i filosofin då, som verkar, det mycket handlar just om det. Finns det någon säker kunskap? Jag tror inte alls att det finns någon säker kunskap. Men bara för att vi är bristfälliga och så vidare, så betyder det inte att det inte finns någon slags objektiv verklighet där ute. Men den är alltså ouppnåelig på ett väldigt fundamentalt sätt för mig. Ja. Även om den är liksom naivt existerande. Alltså det är bara liksom helt enkelt, jag accepterar på något sätt att här finns våran begränsning. Våran begränsning har fundamentalt att göra med att vi är dessa biologiska varelser, där alla våra bilder och uppfattningar av världen är evolutionärt evolverade. Allt det vi ser kring utav världen bygger på det faktum att vi är biologiska varelser som har utvecklats för att kunna klara oss i den här världen. Och det är någonting som man aldrig kan komma ifrån. Och det innebär att de här bilderna naturligtvis är på många sätt rättvisande, eftersom vi finns här. Vi överlever. Och andra djur och andra bilder utav världen som också gör att de kan överleva och existera. Men det är klart att en fullständig bild av den här verkligheten, det existerar inte, utan det finns alla dessa olika bilder. Och dessa bilder är i sig en del av verkligheten. Det är inte så att de existerar utanför, avbildar verkligheten, utan är en del av det. Jag är en del, mina tankar är fysikaliska fenomen. De här filosofiska
teorierna som de diskuterar, de existerar enbart som filosof, som tankar i organiska hjärnor. Mm. Okej, okay. Ja, tack. Men om vi stannar lite vid det här blicken från ingenstans, så beskriver du dig själv i boken som fysikalist, alltså att du skriver allt i fysik, vad din definition. Men alltså jag tänker bara att fysikalism brukar uppfattas som en slags ett ställningstagande om hur världen i sig är funtad, liksom, oberoende av våra fysiska eller metafysiska modeller. Alltså, om vi inte kan ha den här blicken från ingenstans, från vilken synpunkt kan vi säga att fysikalism stämmer? Just det här att om vi är fysiska, biologiska varelser. Ja, det kan vi naturligtvis aldrig veta. Okej, men det är en slags blick från ingenstans som underbygger det här. Jag förstår vad du menar med den här blicken från ingenstans. Alltså på det sättet så blir det lite motsägelsefullt, eftersom jag hela tiden hävdar att den där blicken, den finns inte. Utan allt vi har är den här blicken från någonstans där vi sitter mitt i smeten, så att säga. Och på det viset så blir det bara, det blir någon form av någon slags programförklaring, någon slags antagande som jag tycker är rimligt. Jag sätter det i kontrast till alla dualistiska förhållningssätt. Det är egentligen så jag ser det. När jag säger att jag liksom sätter fysiken i någon slags grund, så det handlar snarast om att jag menar att allting är materia, om vi säger så. Det finns kanske en liten sammanblandning här. Om jag nu säger fysik, så kanske det, menar jag vetenskapen fysik, eller menar jag att allting är materia, det vill säga fysiken, det fysiken handlar om. Ja, jag är kanske lite otydlig på den punkten, men i grund och botten så handlar det om att jag menar att allting är materia. Och det blir mer eller mindre en slags definition för mig. Att allt det som existerar kallar jag för materia. Jag tror alltså inte att det finns någon fundamental skillnad som det, utan mer en religiös natur, där man säger att det här är materia, det här är anden. Den uppdelningen tror jag inte på. Det är klart att denna materia har väldigt många, tar sig många olika skepnader. Det är en skillnad på en elektron, ett elektromagnetiskt fält. Och jag kan föreställa mig så att det finns en mängd olika fenomen som inte vi förstår oss på. Och just medvetandet och tanken, det är alltså någonting då som jag låter vara en del av materian. Det är fysikaliska fenomen av en natur som vi inte alls förstår oss på. Vi kanske aldrig någonsin kommer att förstå oss på det. Men det blir ändå en del av materian. Och jag menar att det är ett bättre sätt att förhålla sig än att säga det här är materia, det här är ande, det är någonting annat, det är någonting väsensskilt. Så att, och egentligen är det just bara den distinktionen jag vill göra. Det är liksom det jag vill säga, att jag utgår från att allting är materia. Och om jag nu utgår från att allting är materia, så innebär det också att det är någonting som det innebär också i princip att allting skulle kunna vara någon slags föremål för fysiken. Och då säger jag också då att allting är fysik. Men samtidigt så blir det ju ett fullkomligt hopplöst och ganska meningslöst påstående, eftersom jag också inser att den här fysiken, jag menar, det blir bara någon slags ett ställningstagande. Rent praktiskt så innebär det egentligen inte särskilt mycket, för att hur vi fungerar som människor, hur vi förhåller oss till varandra, etik, moral, whatever, det är ingenting som kommer att kunna beräknas med hjälp av några fysikaliska ekvationer eller någonting sånt där. Utan tvärtom, vad jag också hela tiden understryker, det är vår ständiga begränsning. Vi lever i denna materiella värld med alla dessa helt fantastiska fenomen, och vi är mitt i det. Och vad just fysiken som vetenskap, den vetenskap som vi nu känner, har lyckats göra, det är att den har lyckats upptäcka enkelhet, en möjlighet att tillämpa matematik på en liten del av denna mångskiftande värld. Och jag tror aldrig att vi kommer att
kunna förstå allting på det sättet. Det faller på sin egen orimlighet. Okej, ja, alltså jag undrar om det är så att det är en programförklaring eller en stipulerad konvention, eller alltså som man brukar kalla i filosofi, liksom en analytisk sanning att allting är materia. Alltså jag undrar hur möter man någon som en antimaterialist då, liksom, som kanske är Berkeley, som deklarerar att liksom, SS principi, liksom, allting som finns är det som kan observeras på något sätt. Blir det så att man har bara olika programförklaringar då? Liksom, finns det ingenting mer man kan diskutera om då i så fall? Tror, eller? Ja, alltså diskutera kan man ju alltid göra. Det finns ju att om man har som målsättning att man alla ska vara överens och tro precis samma sak, då är det ganska, ganska hopplöst egentligen. Utan vad man kan göra, det är väl helt enkelt att man kommer från sina olika utgångspunkter. Man kan ha sin övertygelse. Jag har min övertygelse hur det ligger till. Jag har ingen som helst illusion om att jag kommer kunna övertyga alla om att det ligger till på precis just det här sättet. Det enda jag hoppas på det är att det kan leda någon till att tänka lite annorlunda i någon viss riktning. Så jag är inte särskilt bekymrad över att man har olika mening om sådana här saker. Sen är det klart att man kan säkert försöka hitta olika former av kompromisser där man tänjer lite grann på begreppen. Och visst, om jag då skulle möta en djupt troende människa, så då skulle jag kunna hävda då att jag inom den här materiella världen så sätter jag inga gränser för vilka fenomen som kan uppkomma. Och så skulle vi kunna komma till slut och hamna i att säga, ja men då är det bara olika ord. Du säger att allt är materia då, men du tillåter ändå att det finns det som jag då, den religiöse då, skulle vilja beteckna som själ och ande och så vidare. Ja, men då är det bara olika ord. Ja visst, det är klart man kan kompromissa och komma fram till att vi alla tycker ungefär samma sak om man grumlar till det tillräckligt mycket. Men så att jag tror att man, när det gäller såna här saker så kan man ha olika intressanta diskussioner, men det är inte säkert att man egentligen kommer att vara överens. Är man överens har man förmodligen urvattnat begreppen ganska rejält istället. Men jag tror ändå att det är en nyttig infallsvinkel att ha det här, och jag tror nog att det jag vänder mig mot i boken egentligen, Det kanske inte egentligen handlar om att jag försöker att lyfta fram fysiken som det som är det allenarådande, utan egentligen så handlar min bok nog kanske om raka motsatsen egentligen. Det vill säga våran tankes begränsningar. Och jag vänder mig lika mycket mot religiösa föreställningar baserat på en dualism där man försöker lyfta människan ut ur den materiella världen och ställa oss utanför som någon slags oberoende observatörer. Det vänder jag mig emot. Men jag hävdar ju också att det sätt som man ofta betraktar just fysiken är precis utav det slaget. Det vill säga hur mycket man värjer sig mot olika former av religiösa metaforer och så vidare, så är många faktiskt just teoretiska fysiker har på något sätt ändå den här känslan av att man är på väg att uppenbara någon slags enkel matematisk sanning om världen, någon slags skönhet i världen som inte på något sätt står i motsättning mot någon form av gudsbild, utan i själva verket är någon slags religiös tro i förklädnad egentligen. Och det ser man ju också historiskt tillbaka utav hur många av de stora vetenskapsmännen då på 1600-1700-talet och så också var djupt troende. Det var liksom Guds skapelse, liksom. Det var den man ville utforska på olika sätt. Och när man pratar om teorier för allting och skönhet i matematiken och alltihop och det där, ja, men då är det samma sak igen, att man tänker sig att ja, men det på något sätt så måste universum själv vara enkelt och vackert på något sätt. Och det är samma tankar igen som kommer in där. Också den här tron då på att det här ska vara begripligt också för just oss människor på något sätt. Att en skapelse som finns där
för att vi ska kunna beundra den på något sätt. Så att det är precis samma tankegångar, och det är det där som jag också vänder mig mot. Alltså det finns både inom religionen och den typ av vetenskap som jag nu beskrev, så finns det just den här tanken på att människan på något sätt är obegränsad, och vi kan ställa oss utanför världen och objektivt beskåda den. Och det tror jag alltså inte på alls. Utan grundsatsen i det som jag vill framföra, det är vår begränsning som en biologisk varelse. Att det alltid är det perspektivet som vi har. Allting filtreras genom materien själv. Genom denna organiska materia som är uppbyggd. Alla våra tankar, all vår empiri, allting finns där. Vilket också på något vis innebär att vi befinner oss mycket närmare den här fysiska världen än vad vi kanske vill tro. Vi är i den. Vi är den, helt enkelt. Ja. Det finns ett problem som ofta brukas lyfta i relation till fysikalism, eller liksom den här uppfattningen att allt är fysik. Och det är att vi har ett dilemma. Vi kan förstå fysikalism på två sätt. Alltså vi kan antingen förstå det utifrån våra nuvarande teorier om vad fysik eller vad materia är. Men då kommer fysikalism förmodligen vara fel. För det första sett till vetenskapens historia. Alltså vi har för det mesta haft fel om saker och ting. Så då kan man tänka sig att vi har sannolikt fel om vad vi tror just nu. Och för det andra så har vi inte en fullständig teori om allting. Vi har ju luckor. Så det verkar inte speciellt hållbart att definiera fysikalism i relation till vetenskapen nu. Men då kan man tänka sig en annan möjlighet. Och det är att man definierar det i relation till annat än våra nuvarande teorier. Men då verkar man ta på sig någon slags God's eye point of view. Alltså någon slags syn utanför våra teorier och modeller. Och det är just det vi inte kan göra. Och du diskuterar det här dilemmat i boken. Så hur förhåller du dig till det? Hempels dilemma. Ja. Jo, det är ju precis som du säger, att definiera utifrån den kända fysiken är ju förstås helt snurrigt. Så kan det ju inte vara. Det är så naivt så att det skulle inte likna någonting. Och ändå är det ju faktiskt så att det är många som definierar på något sätt. Inte bara, om vi säger så här, det är många som utgår från när man försöker bilda sig någon uppfattning om världen, att fysiken som den nu är egentligen har mer eller mindre levererat en bild av vad materien är. Det är någon slags utgångspunkt för många som jag finner otroligt besynnerlig. Så att inte nog med att det är felaktigt och olyckligt att man utgår från det i massa olika sammanhang. Det vore naturligtvis helt barockt att bygga någon form av fysikalism rent generellt på det. Det kan man inte göra. Okej, då har man det här dilemmat att man inte riktigt vet vad man pratar om istället, och det har inget som helst problem med. Så är det förstås. Jag är helt inne på det att jag har ingen aning om vad den här fysiken är för någonting. Jag vet inte vad det är för någonting. Och det är därför jag ägnar mig åt vetenskap och fysik. Jag är nyfiken på det. Jag vill ta reda på så mycket jag möjligtvis kan om de här sakerna. Men min utgångspunkt är alltså att vi lever i en gåtfull materiell värld, och denna materia vill jag utforska. Och jag kan mycket väl kalla det, man kan kalla det för fysikalism, och då får jag leva med det dilemmat. Vi kanske kan hitta ett annat ord också, som det inte är fysiken som spelar en sån avgörande roll. Det är kanske någonting för filosofer att fundera över, vilka begrepp man ska använda i olika sammanhang. För att man inte ska bli missförstådd. Så kan det vara. Just att reda ut och definiera begreppen och hitta begrepp som är användbara och signalerar vad man faktiskt vill,
vill förmedla, vilket kan vara knepigt beroende på vilken bakgrund man har och var man står med sina fötter någonstans. Och det där har jag ju märkt i många olika sammanhang när jag vill på något sätt försöka beskriva vad jag står för. Och beroende på vem jag träffar så får jag antingen försöka lyfta fram just då vad fysiken har lyckats med och mycket tecken det finns på att vi verkligen lever i en materiell värld. Och i andra sammanhang, då måste jag liksom säga stopp och säga nej, nej. Vi vet inte särskilt mycket om den här världen ändå. Så att det är väldigt olika beroende på vilket sammanhang man hamnar i. Just det. Ja, en fråga vi har ställt till fler under förra säsongen av Metafysiska laboratoriet har varit skillnaden mellan vetenskapliga fakta och värderingar. Och alltså Putnam, som du citerar ganska flitigt i boken, menar till exempel att det är en distinktion som inte går att upprätthålla, den här fact value distinction. Och jag undrar, liksom, skulle du vilja, åtminstone vilja upprätthålla den här distinktionen mellan fakta och värderingar? Och så undrar jag om det är det svårare att upprätthålla den distinktionen enligt en intern realistisk syn. Alltså att det inte går, för ett sätt att skilja på det skulle vara att man har en värdestyrd modell och så har man en värdeneutral verklighet. Men någonting som blir, alltså, någonting som drar Putnam åt det här hållet, att det inte går att skilja, är ju att vi inte har tillgång till verkligheten utanför modellen. Ja, nej, men det där är ju knepigt förstås. Du formulerar på ett bra sätt att man skulle vilja att det går att skilja på det. Ja, det skulle jag vilja faktiskt. Och sen är det frågan då, det finns ju det här värde, och jag menar fakta och värderingar. Det går ju lite grann åt olika håll där. Man kan ifrågasätta de vetenskapliga modellerna. Finns det värderingar som har smugit sig in där? Å andra sidan så kan man säga, hur är det med våra värderingar? Våra politiska värderingar? Vad vi anser är moraliskt rätt och så vidare? Finns det någon form av objektiva fakta som kan komma in och faktiskt stöka till det där också? Då är det nog så här egentligen att jag tror att det är ganska hopplöst svårt att vara särskilt tydlig i det där. Just beroende på att vi sitter i den belägenhet där vi sitter. Det vill säga, jag är helt övertygad om att den här objektiva vetenskapen som jag nu på något sätt kan till synes då propagera för, att den är lite svår att uppnå. Det innebär inte att jag tror att den newtonska mekaniken bara är någon social konstruktion eller någonting sånt. Eller också är den det. Det är bara det att man kan också hävda att den är det. Det är bara det att den är väldigt användbar och fungerar. Det är en modell som fungerar väl för att beskriva världen. Men det är klart att det finns mycket aspekter utav vetenskapen som är byggda på värdering. Vilka problem väljer vi att studera och så vidare. Det skulle man kunna säga att det finns en värdering. Att man skulle kunna föreställa sig hur vetenskapen hade utvecklats på helt olika sätt i olika samhällen beroende på de värderingar man använde, vilket språkbruk, vilken slags begrepp man använde skulle kunna vara olika också, även om i en viss given experimentell väldefinierad situation det inte skulle vara någon tvekan om vad skulle vara den korrekta förutsägelsen och så vidare. Men så är det klart att det finns värderingar som smyger sig in där. Sen när det gäller samhället i stort och så där. Jaha, okej. Okay. Om vi då säger att då skulle man kunna hävda att politik bygger det på värderingar. Ja, då skulle man kunna hävda att det måste väl vara där hur människor blir lyckligare eller inte, eller friska eller vad det nu kan vara. Och då kommer objektiva fakta in där. Ja, men det är den här resonemangen som man ständigt håller på och diskuterar kring.
Och jag tror helt enkelt bara att det är svårt. Det är svårt. Man vet, man kan inte avgöra riktigt vad som är. Det finns en. Det är vår begränsning igen som det handlar om. Där vi kan inte riktigt bli överens om de här sakerna. Vi har inte underlaget. Vi har inte fakta. De kanske inte finns. De är inte tillgängliga för oss. Det är för komplicerat alltihopa. Och så vi får bara famla vidare. Helt enkelt. Så att jag kan inte ge något bra svar på det. Eller också var det ungefär det som Putnam sa. Jag vet inte. Han hade ju problem att skilja på det tydligen då. Och det är kanske det handlar om. Men det innebär inte att man bara ska lägga sig platt, utan då får man nog i varje enskilt fall faktiskt försöka komma överens hur man ska betrakta det hela. Men det finns inte någon självklarhet, några självklara svar. Ja, alltså vi pratade tidigare med Lena Andersson, som man skulle nog kunna benämna att henne som en ideologisk motpol till dig, för att hon är ju väldigt Oh, vad spännande. Jag platonistisk. har träffat henne vid Ja. några tillfällen faktiskt. Ja. Har ni haft vilda diskussioner? Nej, inte särskilt. Nej, okej. Okay. Ja, men alltså en sak som vi kom in på då var ju just det här du nämner om begrepp och värderingar som smyger sig in i teorier, och att man kanske skulle till och med bli orolig då, alltså är den newtonska mekaniken och en social konstruktion? Och hennes uppfattning är liksom att, eller när vi pratade med henne, var att problemet kanske inte är så här att vi liksom, alltså uppenbarligen så har vi svårigheter att få kunskap om kanske hur vi bör agera, eller liksom vad sakernas natur är på ett liksom objektivt metafysiskt sätt. Men att om vi inte tror att världen har någonting att säga i de här frågorna, alltså att världen liksom på något sätt kan bestämma innehållet i våra begrepp som liksom människans natur eller godhet eller något sånt där, då så kommer vi bara famla i någon slags mörker. Och hon liksom benämner det här som ett slags postmodernt tänkande då, att det finns oändligt många perspektiv att se saker på. Och men från hennes perspektiv i alla fall så är det här en väldigt liksom otillfredsställande hållning. Så jag undrar lite så här, hur liksom, ja, alltså hur de här idéerna liksom, att man kan se på världen på oändligt många olika sätt. Är det, vet du, alltså finns det någonting väldigt otillfredsställande i det liksom? Ja, fast jag uppfattar inte som att jag hade någon avvikande uppfattning från henne egentligen. För att även om man kan se saker och ting på olika sätt och det inte finns någonting som är självklart, så innebär det inte att inte det ena är bättre än det andra. Utan det är absolut så att det ena är bättre än det andra. Och det gäller att utforska och ta in empirin igen. Alltså man kan ställa upp olika modeller. Och så kan man försöka avgöra om de här modellerna på ett tillfredsställande sätt beskriver verkligheten. Det är så det funkar inom fysiken på ett renodlat sätt. Och det är därför man kan sluta sig till att Newtons mekanik är en alldeles utmärkt modell som man kan lita på under de här förutsättningarna. Men om man närmar sig ett svart hål, då får man ta till någonting annat för att det ska fungera. Nu kanske Lena Andersson inte är så intresserad av Newtons mekanik eller svarta hål, utan det handlar mer om samhällsfrågor och hur vi förhåller oss till varandra och så vidare. Och där är det klart, där är det svårare. För där är inte sanningen lika entydig. Alltså den här empirin spretar mycket mera än vad den gör när det gäller Newtons mekanik och svarta hål. Men det innebär inte att det inte finns en massa empiri att ta hänsyn till. Och det innebär också att vi har olika saker som vi kan vara hyfsat överens om, hur vi ska förhålla oss till varandra. Och vi kan resonera oss också fram till hur ett system, ett statsskick ska se ut och så vidare. Och de allra flesta av oss är överens om att det ska vara någon form av demokrati och så vidare. Men det är svårt. Och det kräver då en ständig diskussion och ständigt inflöde av empiri. Och denna empiri, det handlar ju också om hur vi förhåller oss till varandra, de intryck vi tar av våra medmänniskor och alltihopa det där. Så att liksom bara slänga upp händerna och säga nej, ingenting, allting kan vara hur som helst och så vidare, så tror jag inte alls, utan det är bara det att det är en svår process att komma fram till vad som funkar bäst. Och det finns liksom inget facit. Det är det som jag reagerar på, att om det inte finns ett facit
där det står exakt hur det ska vara och det finns möjlighet att få fram detta facit, då är allting tillåtet plötsligt. Så är det förstås inte. Utan det är besvärligt, men det är någonting man måste göra. Så att så på det sättet så tror jag inte att jag har någon annan uppfattning än henne. Om hon tror att det finns ett facit någonstans där det går att läsa exakt hur det ska vara, då har vi olika uppfattningar. Men om vi båda menar att vi måste ta vara på intrycken och empirin och på så sätt tillsammans komma fram till hur det ska vara. Och man faktiskt kanske kan bli överens också och säga att så här ska det vara. Ja, då är vi överens. Just det. Bara för att förtydliga vad skillnaden är, så tror jag att det är precis det. Att hon formulerar precis så att det måste finnas fakta som är översinnliga, alltså som beror, som inte bara bestäms av empiri liksom. Ett uppenbart problem i politiken och politiska fall, men också i vetenskapen, är ju att liksom, empirisk evidens underdeterminerar olika, alltså inte bara teorier utan olika policies då. Alltså att du och jag skulle kunna hålla med om all empiri, men jag skulle kunna tycka att det är helt korrekt att göra A och du tycker det är helt inkorrekt att göra A. Visst är det skönt. Alltså jag tycker det skulle vara fruktansvärt tråkigt om allting kunde avgöras på det sättet. Vad vore det då att vara människa? Liksom alla diskussioner skulle vara tystna, helt enkelt. Men det vore, jag tror att livet skulle bli i grund och botten meningslöst om det var, allting var så fixt och färdigt hela tiden. Ja, men till exempel om det vore så nu för, jag ser inte att det skulle vara eftersträvansvärt. Jag tycker att det förefaller helt omöjligt att det skulle vara så. Alltså möjligtvis när det handlar om den fundamentala fysiken, då kan jag tänka mig ändå, då kan jag föreställa mig att man kan ha den här drömmen, önskan om att det finns ett slutgiltigt svar någonstans. Jag tror ju inte ens att det är på det viset, men det är i alla fall någonting man kan på något sätt göra rationellt, att man skulle kunna tro att det är på det viset. Men att det skulle finnas några slags översinnliga sanningar om hur ett mänskligt samhälle skulle... Jag menar, det måste ju vara beroende av människan i så fall. Människan är en dynamisk, organisk och inte liksom bestämd varelse. Den formas utav sin omgivning, den formas biologiskt, den formas socialt, alltihopa... är liksom det är ett rörligt mål, helt enkelt. Och man kan föreställa sig civilisationer på andra planeter någonstans. Det är klart att de har säkert helt andra politiska system beroende på att de är helt andra typer av varelser. Vi föreställer oss andra djur här på jorden som hade, om de skulle bygga upp några civilisationer och så vidare. Jag menar, om man är en myra i den typen av kastsamhälle med en drottning och ett antal drönare och så vidare. Jag menar, hur ser det politiska systemen ut där som gör att alla lever på det mest lyckliga sättet? Eller, och så vidare. Jag menar, det är liksom helt orimligt att det ska finnas någonting översinnligt i den meningen. Någon slags moralisk dimension som existerar likadant över hela universum eller någonting sånt där. Det går inte. Utan jag tror snarast det att vi skapar verkligen de här samhällena som vi befinner oss i och vi själva. Det är någonting som vi skapar. Det finns genetiska, biologiska faktorer som vi inte kan komma ifrån. Där finns det någonting översinnligt. I den bemärkelsen. Alltså, vi kan inte göra oss... Det finns begränsningar vad vi kan göra med oss. Och det kan nog vara intressant att sätta fingret på. Det är säkert Lena Andersson intresserad av också. Men därutöver, det är klart att det finns den här... Det finns någon form av grundläggande valfrihet i alla fall. Man kan välja att tycka. Ja, alltså det där är väldigt intressant. Och anledningen till att jag tar upp Lena är... Om man kollar på liksom filosofihistorien så tycks det finnas liksom lite skillnad i sinnelag då mellan filosofer. Alltså William James gjorde en skillnad mellan så här tender-minded philosophers och tough-minded philosophers. Tender-minded philosophers är då liksom mer intresserade av den här metafysiska nödvändigheten
och tough-minded philosophers är mer liksom empiriskt lagda och mer tycker mer om liksom kontingens och så. Man skulle ju kanske kunna säga att du är då mer av en tough-minded philosopher, medan Lena är då en tender-minded philosopher. Och då är min fråga liksom till dig, alltså blir inte, alltså om du har rätt, så blir väl bara liksom lite olika perspektiv liksom, eller det blir två olika sätt att angripa världen på, men egentligen så borde inte du kunna ha liksom egentligen något argument mot Lena, förutom att det kanske du kanske inte tycker att det är bra att tänka så liksom, teoretiska skäl, men det är ju beroende på ditt sätt att tänka liksom. Så blir det liksom inte, blir inte otillfredsställande liksom, att du inte kan liksom säga att du har fel. Ja, det menar, ja, men då skulle diskussionen tystna, så jag vet inte om det skulle vara så tillfredsställande, men det är klart att man alltid vill hitta de goda argumenten, visst är det så. Men det jag argumenterar för är ju grund och botten det här att vi inte riktigt kan veta. Så att då sitter jag ju där och kan inte heller hitta argumenten. Jag skulle ha fel om jag hittade ett argument för att jag hade rätt, eller hur? Just det, ja. Mm. Ja, men sen, visst är det så, men det blir ändå lite larvigt när man ska ha den här absoluta, när man har såna höga krav på sig på något sätt. Och det är samma sak som när det gäller argument mot religion och så. Det är omöjligt att vetenskapligt bevisa att vi inte är, jag menar att kristendomen då bokstavligt talat är sann. En fundamentalistisk tolkning av kristendomen är sann. Det är klart att det går inte att motbevisa det. Vi kan heller inte motbevisa att vi inte sitter i en enda stor simulering. Det tycker jag för övrigt är bland de mest korkade påhitten som finns. Men det går inte att motbevisa det heller. Ingenting egentligen, utan allt man har är att man får på något sätt med sitt sunda förnuft och med hjälp av empiri och så vidare bilda sig någon slags rimlig uppfattning om världen. Men det innebär också att, eftersom det här innebär, i och med att jag då argumenterar för just någon slags empiri och så vidare, det är inte någon totalitär uppfattning, utan det liksom vädjar till den enskilde sunda förnuft och förmåga att observera världen, så går det heller inte att undvika det faktum att olika personer kommer ändå att dra olika slutsatser kring det här. Så att på det viset så jag liksom kommer fram till en syn på världen som innefattar allt det här. Men det innebär också att jag också måste acceptera att andra människor kommer att dra andra slutsatser. Jag kommer att tro att de förmodligen har fel. Men å andra sidan så kan jag heller inte vara övertygad om att jag har rätt. Och där sitter jag. Och det är våran belägenhet livet ut. Vi kommer aldrig någonsin riktigt att få veta. Och det är så svårt för många att acceptera just det. Det räcker inte att man liksom har någon slags sannolikhet för att det är på ett något sätt, utan det ska vara en säker kunskap. Eller antingen eller. Antingen vet vi ingenting, eller så vet vi allt säkert. Mm. Okej, jag tror det här blir nog sista frågan. Och det är en riktig filosofisk fråga. Och, ja, verkligen. Och världen själv börjar med ett citat av Edmund Husserl. Och genom boken så citerar du upprepade gånger tänka i den fenomenologiska traditionen. Det är alltid svårt att säga. Traditionen. Ja, jag kan inte heller. Det är som epidemiolog ungefär. Lika svårt. Ja, man ändå haft ganska mycket övning det här året. Med epidemiolog. Men så du citerar Merleau Ponty till exempel och Max Scheler, och den fenomenologiska filosofin styrker din ståndpunkt att vi är på något sätt varelser av kött och blod. Men liksom, alltså, fenomenologin som historiskt projekt går ett steg vidare och menar att den här insikten att vi är varelser av kött och blod bör utgöra en slags grund till vetenskapen ur metodologisk synvinkel. Så, alltså Husserls projekt var ju underbygga vetenskapen i
den levda upplevelsen. Eller, ja. Så jag undrar, liksom, hur ställer du dig till alltså, den sidan av det fenomenologiska projektet? Alltså, om vi går med på att vi är varelser av kött och blod, borde vi ha, borde det ligga till grund till det vetenskapliga projektet? Ja, alltså det är ju en svår fråga, för att ja, på något sätt, men hur? Och på vilket sätt skiljer det sig mellan olika grenar av vetenskapen? Det är så i så fall. Ja, om man nu pratar om det jag sysslar med, den teoretiska fysiken och så vidare, så där tror jag att det handlar lite grann om att för det första förmedla någon form av ödmjukhet. Det är liksom det som den här fenomenologin gör. Och den tydliggör också faktiskt just den här skillnaden mellan modell och verklighet, som är annars så lätt att blanda samman. Så att där kanske man inte behöver gå så mycket längre än vad jag försöker att göra i boken egentligen. Det är just egentligen, det räcker för mig med detta konstaterande att vi är varelser av kött och blod, vi befinner oss mitt i universum. Ja, vad innebär det för den fundamentala fysiken, vår syn på materien och så vidare? Men jag kan tänka mig att fenomenologin, det är väl saker som snarast kanske i den bemärkelse som du är ute efter, så kanske det har att göra med mer om vetenskaper som handlar om människan själv och psykologi och så. Och där är det nog mycket möjligt att man måste gå längre. Att man måste utgå från att man kan inte se människan som den här svarta lådan på något sätt som man ska se utifrån, utan att man måste mer uppmärksamma hur man faktiskt upplever saker och ting inifrån. Att det är ett viktigt perspektiv, så att det kanske har mer med medicinska vetenskaper och sånt där. Det tror jag nog att man borde ha rätt stor nytta av, de mera fenomenologiska tankarna, tror jag faktiskt. Om man ska gå liksom några steg vidare där. Det tror jag. Och kanske också när man tänker på förstås de humanistiska vetenskaperna och historia och allt möjligt sånt där. Om man inte har klart för sig vad en människa är, det mänskliga medvetandet, vad det är för någonting, vad det innebär att ha den här utblicken som kan vara olika beroende på var man är någonstans, då måste man ju ha väldigt svårt att komma vidare i de sammanhangen. Så där kan jag tänka mig att det har en stor betydelse. Och kanske också i samhället överhuvudtaget, där vi, alltså det är så paradoxalt så mycket. Alltså å ena sidan så går man mot en riktning där allting blir så väldigt alltså matematiserat på något vis. Att allting är bara, vi är alla bara liksom siffror i en kolumn. Alltså hur det är new public management, hur myndigheter och företag och allting då ska göras och drivas. Det är ju så långt från fenomenologi som man överhuvudtaget kan tänka sig. Det är snarast en slags mardrömsvärld där allting styrs av ekonomer och teoretiska fysiker. Någonting sånt där. Jag vet inte. Det är bara, allting är bara plötsligt matematik och pengar. Så det, man kan inte komma längre ifrån fenomenologin än så. Å andra sidan så, och det är en sån paradox, så lever vi dessutom i ett samhälle där plötsligt den egna bilden av världen blir på något sätt allenarådande också. Att alla har rätt att betrakta allting ur sin egen begränsade synvinkel. Och allting utgår från en själv och sådär.
Och det blir någon slags avart av det hela när man helt bara fokus på sina inre upplevelser. Och det är väl det som är märkliga, att å ena sidan så har man då ett fokus på det yttre och fokus på det inre, men man får liksom inte ihop det här. Detta faktum att det finns en massa olika inre upplevelser, och dessa måste jämkas samman i den här objektiva världen som finns där. Och det tror jag nog att de här ursprungliga fenomenologerna hade nog inget problem med det. De var ju inte alls några vetenskapsförnekare eller någonting sånt, utan det var ju precis raka motsatsen. Och det är det som tilltalar mig. Alltså att man kan ha de här båda tankarna i huvudet samtidigt. Att det finns faktiskt en värld, en fysisk värld som vi också förstår oss på, som är ganska enkel att förstå oss på, som vi har alla gemensamt. Men sen har vi dessutom också alla våra de här små olika infallsvinklarna där vi verkligen har våra världar. Och sen att få ihop alltihopa det där, att begripa att det finns de här två utgångspunkterna, det är väl det som vi kanske saknar i vår värld. Och det kanske en eller annan nykter fenomenolog av den gamla skolan kanske skulle kunna hjälpa till att reda ut det där. Det tror jag nog. Okej, en sista fråga. Och det är liksom, alltså de här projekten, som att både fenomenologin och kanske inom mer anglosaxisk filosofi, logisk positivism och så vidare, var, alltså hade något slags gemensamt mål att underbygga vetenskapen. Liksom. Alltså det var den här tanken om grunderna till vetenskapen. Och alltså på något sätt är det världen själv gör i någon mening också. Liksom. Alltså det är någon slags metavetenskaplig förståelse av... det är något litet sånt försök, ja. Ja, så är det lite... Alltså, samtidigt som, alltså, som vi lyfte Stephen Hawkings i början, samtidigt så finns det någon slags tanke att i vetenskaplig praxis så behövs inte det här, och det är bara praxisen som behövs egentligen. Så, alltså, jag tror frågan är, vad är liksom ställningen för sådana försök? Vetenskapliga försök inom vetenskapen. Det är en jättebra fråga. Och då skulle jag nog ändå vilja hävda faktiskt då att när jag sitter nu när jag pratat klart med er, då kommer jag att gå in i några konstiga ekvationer om svarta hål och mörk energi och det ena och det andra, försöka komma vidare där. Där är jag inte mycket till fenomenolog, kan jag säga. Utan där håller jag på att trassla med den här matematiken, och jag har doktorander och andra postdoc och andra personer jag samarbetar med kring det här. Och då är man liksom inne i det där, och det finns liksom ingen tanke på de här andra stora sakerna kring, utan då är det väldigt små analytiska problem egentligen som man försöker att lösa. Och sen försöker man ju förstås få liksom inspiration och idéer för att komma vidare och så. Men som sagt, den här filosofin spelar en väldigt begränsad roll där. Men det är just då i den här praktiken när man verkligen sitter och håller på med de vetenskapliga problemen. Och det finns många forskare som bara gör det. Läser aldrig någon filosofi överhuvudtaget och gör alldeles fantastiska saker eftersom de har de här problemen de vill lösa. De kan få olika spännande idéer från massor med olika konstiga håll då, som gör att det för vidare. Men jag tror ändå att det måste finnas åtminstone några som här och var ändå försöker lyfta sig upp ur det där perspektivet och inte minst sätta in vetenskapen i ett större sammanhang för att kunna, så att vi får någon slags riktning på det hela också. Alltså, vad är vi på väg någonstans? Vad är det för frågor vi behöver studera? Hur passar det här in i det här större byggnaden? Och då behöver man den här typen av resonemang som vi har fört nu. Alltså där spelar det en viktig roll. Och det kan också för vissa enskilda forskare också ha en betydelse i praktiken som en form av inspirationskälla också på olika sätt. På samma sätt också kan man ju också hävda att mina inspirationskällor kan komma från alla möjliga olika håll. Religionen var en väldigt viktig inspirationskälla för stora genombrott och för några hundratals år sedan och så. Så att
det kan komma från en mängd olika håll. Så att fråga, jag tror alltså inte att det är så att forskare i allmänhet för att kunna lösa sina problem behöver läsa filosofi. Det är inte på den nivån, utan det är mera för att bygga en, det är just den här bakgrunden, alltså att befinna sig i en eftertänksam miljö där man också kan hitta kopplingar mellan olika fält och att man inte fastnar. Men det är på en mera övergripande plan som det här behövs. Och det kan vara olika för olika personer hur mycket man behöver eller hur intressant det kan vara. Så det finns inget generellt svar. Jag tycker det är roligt att läsa om det här. Jag har ingen aning om på vilket sätt det liksom främjar min egen forskning. Kanske mest bara tar tid ifrån den, jag vet inte. Men det spelar inte så stor roll, för att jag tycker det är roligt, det är intressant. Och jag tror också att det är viktigt för populärvetenskapen att den här typen av perspektiv kommer in. För att populärvetenskapen eller synen på vetenskapen som allmänheten har, det påverkar också utvecklingen av samhället och teknologin i stort. Och finns det där felaktiga eller oreflekterade visioner utav vad vetenskapen är eller vad vetenskapen kan göra, då kan det också bli farligt på sikt. Så att om vi tar ett extremt exempel då, om vi tar liksom atombomben och Manhattan-projektet, så tror jag de som arbetade med atombomben, de forskarna, de behövde inte alls läsa särskilt mycket filosofi för att kunna arbeta med kärnreaktionen och matematiken där. Men det vore nog på sin plats att är man i ett sådant sammanhang, så är det nog bra om man har liksom koll på andra saker också för att kunna sätta sin forskning i ett perspektiv. Så att det är en komplicerad fråga, så att därför så tycker jag att Hawkings, det där som vi inledde med, det är väldigt naivt att bara säga så. Samtidigt så kan man heller inte bara avfärda det, alltså det finns någon gnutta av sanning i det, men det är mer komplext. Okej, ja, men då vill vi tacka dig så jättemycket för att du ville delta i det här avsnittet av Metafysiska laboratoriet. Det har varit en väldigt intressant diskussion, och jag hoppas att de svarta hålen kommer att få någon slags större förståelse nu efter vi är klara. Ja, vi får se hur det går. Ja. Tack så jättemycket. Tack själva, det var jätteroligt. Ja. Tack. Hej.